Dagens resa börjar på led. Det här är ju då Articats nya, det kan man börja med att nämna. Det här är Articats nya flaggskepp när det gäller mountainmaskiner. De har ju gått från en twin trail till mono trail, eller mono slides då. Så att det är egentligen bara en enda skena i boggen, vilket gör att den är ju otroligt lätt att vika upp i sida och liksom lägga upp. På leden kan man ju tänka att det här ska vara liksom ett problem nästan, om man säger så, men jag upplevde inte det. Jag tycker att den tas fram bra. Visst, den känns ju mjuk och sladdrig, men jag ska inte påstå att den känns annorlunda mot Summit eller Polaris RMK, utan det är väl ungefär samma känsla på led. Så där har de lyckats bra. Däremot när man kommer av spåret så får man verkligen njuta av den här funktionen, för det är ju otroligt lätt att vippa upp den i sida. Det jag upptäckte när jag började köra den, att jag tog ihjäl den för mycket. Jag drog ju om kullan flera gånger när jag